Nej, jag tror att det är så. Hon är jätteom. Tack, tack. Hon är jätteom. Nej, jag kommer att flika. Någon kan väl ro? Det är Gustav. Det är Gustav. Nej, tack. Jag måste tacka på kanalen. Tack så mycket. Jag inte syns på andra till Lama. Tack så mycket. Hadi, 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 hadi
Pojďem tam. Počka. Pojďem. To jsou na palubě. Větu si stěhni poriadně, aby se mohli začo vytěhnout. Thank you.
Prava! Prava!
23? Ale som nepil veľa. Akurát už, ak som nevládal dýchať. Vandalino. Dobre. Po piči. Musíš tak hovoriť blízko, ty jebko. Kokos.